Recently, I've been watching a lot of Swedish satire, and it's all been of the highest quality. And I mentioned on one of those videos that one of my favorite types of satire is political satire. And with that, one of my viewers recommended this show and said I would like it. It's called Svenska Nyheter. And this video is called Xenophobia is Not Okay. They told me this is actually like the first part of two parts. So I'll watch that one soon as well, the second part. Tell me if you've seen this before, tell me what you think about it. And yeah, tell me more about Svenska Nyheter. Recommend more from that show as well. As I mentioned, I love satire, I love political satire. So yeah, tell me more about this one. Let's watch this. Xenophobia is not okay. Okay, alla I publiken, säg efter mig nu. Jag är inte rasist, men. Jag är inte rasist, men. Men det är jag. Men det är jag. Just det, det är ni. Och det gäller faktiskt alla er som tittar på Svenska Nyheter. Förra veckan visade vi nämligen det här. Det har gått så långt att kinesiska myndigheter har svartlistat vissa av sina turister och medborgare från att åka utomlands för att de bajsar utanför Louvren, klottrar i Luxortemplet i Egypten och för att få tur kastar yeah, I remember hearing about that. Insane. Och förutom alla de här grova påhoppen på kineser så sprängde Ilar Boltes och Ernst Ruben Dragon Gate av rasistiska skäl. Men gjorde du någon anmälning till granskningsnämnden? Icke. Alltså hade vi sagt samma sak om samer, araber eller afrikaner så hade ni inte sett mig bakom det här berget av anmälningar. Och för svenskar hatar ju rasism så länge det inte gäller kineser. Och ryssar, såklart. Ingen PK-kampanj i världen kan ta död på svenskarnas rysshat. Och det beror såklart mest på att största delen av Ryssland ligger i Asien. Så de är nästan kineser. De är dåliga kineser. Men, bad Chinese. Baserar inte Svenska Nyheter alltid allting på fakta? Jo, absolut. Kina har på riktigt svartlistat 169 av sina egna medborgare från att lämna landet för att de har svinat utomlands. Men det är alltså 169 av 1,4 miljarder. Det motsvarar mindre än en kvarts svensk. Så du jättekorta svensk som är utomlands och bajsar, hårputtar, sluta med det, tack. Av någon anledning så är det fortfarande mer okej att vara rasist mot kineser och andra asiater än mot till exempel svarta. Och det har det alltid varit. Är det här går bra? What was that? Neo City. Nu blir ni rasister igen för att ni skrattade åt det där. Alltså, och det är så konstigt för vi har Kina-krogar i varenda hörn. Ändå är det ingen som känner en kines. Alltså ingen. Jag har fler Facebook-kompisar som heter Ipra Ravi än som är kineser. Eller är hans ansikte upp och ner för att han bor på andra sidan jorden i Kina? Men det är ju så här, det främmande gör man sig gärna lustig över. För att vi tror att vi har en uppfattning om Kina, men vi vet nästan inget om det. Har ni till exempel hört talas om staden Shenzhen? 11 miljoner invånare. Eller Chongqing? 7,5 miljoner är att förväxla med Xinjiang, som är ett påhittat rasistiskt ortsnamn. Där bor det 0 miljoner. Xinjiang. Eller vad vet jag, det kanske bor 10 miljoner där också. De är så sjukt många. Av de 20 längsta broarna i världen så ligger 13 i Kina. Och de har byggt en damm som är så stor att jorden snurrar långsammare när den är fylld. Och gjorde att Nordpolen flyttade sig 2 centimeter. Sjukt! Och de har 300 språk. 55 minoritetsfolk. Den kinesiska regimen hinner ju knappt äta för att det finns så många minoriteter att förtrycka. Alltså tibetaner, uigurer och mongoler och så vidare. Men vi vet så lite om kineserna att vi inte hade någon aning om hur vi skulle reagera vid incidenten där 3 kinesiska turister blev bortkörda. So is this the incident that caused this segment? Enligt hotellet hade de 3 gästerna bokat fel och kommit dygn för tidigt. När de vägrade lämna lobbyn kallades en polispatrull till hotellet. Och det här är ju lite av hotells affärsidé. Alltså om folk kan komma dit och sova i lobbyn gratis så havererar liksom hela idén med att driva hotell. Men sen påstår sig kineserna ha blivit brutalt misshandlade av polisen. This is killing! This is killing!
det är ingen klassisk killing, det ska jag säga. Det här, Kristina Lugn, är världens långsammaste sätt att döda en person på. Hur är Kristina Lugn? Ska vi, vi kika på den igen, kulturkrocken här. Lyssna noga. Kill me now! Säger hon, kill me now. Alltså det är ju såklart jättesvårt, alltså om hjälp på kinesiska låter som kill me now, så har vi stora problem. Och det här är alltså en engelskspråkig kinesisk tidning som har översatt det till engelska. Det är inte vi, men vi kollar igen. Lyssna. Kill me now! Det är så himla otur. Någon ligger i vattnet efter en båtolycka och ropar så här, kill me now, kill me now. Okej, okay, kör vidare med min jetski. Just to say, I mean, we're about halfway through. I just want to say already, this is my type of show. The satire is insane. It's all-encompassing, man. The sarcasm throughout this is like, I'm British, so sarcasm is like our second language. So this is right up my street. Interesting incident. I knew nothing of this. Tell me if you knew about this incident, but I like the way they're analysing this. And yeah, this is my type of satire. Och det här klippet har nu setts av 130 miljoner tittare. Och den kinesiska ambassaden krävde att Sverige skulle be om ursäkt. Why? Och den kinesiska regeringen gick snabbt ut och varnade turister för att åka till Sverige. We urge Sweden to address the concerns from China and take concrete measures to safeguard the security and legal rights of Chinese tourists. Lite av en överreaktion kan man tycka. Så varför reagerar Kina så här? Jo, många tror att anledningen är denna. Det kom direkt efter Dalai Lamas besök till Sverige och efter att ambassadören i somras hotade Sverige med konsekvenser på grund av att Sverige tog upp Gui Minhais fall. Och Sverige blir ju vetskrämda. Vadå, vi har ju knappt nämnt Gui Minhai. Alltså det är därför ingen vet vem det är. Det är alltså en svensk-kinesisk förläggare som gav ut några regimkritiska böcker och fängslades i Kina. För det är ju inte det att vi har krävt att han ska släppas fri så där jättehögt, eller hur? Nej, det nämns liksom lite vid sidan av. Så här, vad roligt att vi har kommit överens om den här miljardhandelsavtalet. Förresten, den här Gui Minhai, skit i det förresten. Vad skriver jag under här? Vi bryr oss inte alls om Gui Minhai jämför med hur mycket vi bryr oss om Dawit Isaak som suttit fängslad i Eritrea i 6207 dagar. Alltså vi räknar hur många dagar det gått som om man var världens äldsta nyfödd. Nej, allt handlar om pengar här. Alltså första halvåret i år exporterade Sverige grejer till Kina värda 34 miljarder. Och jämför det med Eritrea där Dawit Isaak sitter fast. Vårt handelsutbyte med Eritrea är i princip noll. Det är kanske för att en av Eritreas största exportprodukter är slagg. Men tills den dag slagg blir inne igen, kanske som nästa hipstergrej, sådär, fresh caps, vad är det för något av på huvudet där? Det är slagg, tungt som fan. Tills det händer, det kommer kanske hända, men tills det händer så är vi totalt ointresserade av Eritrea. Kina däremot, de är vi intresserade av för att de äger vårt Volvo, de har köpt SF Bio, de gör våra mobiltelefoner och de är en växande global supermakt som håller på att köpa upp halva Afrika och så vidare. Det är så många projekt på gång att den kinesiska ambassadören har tappat räkningen. Actually, there are so many projects. I cannot list it one by one. Tack så mycket, Kinas ambassadör i Malawi, Wang Shitting. Rasistiskt. Men vi låter Kina hållas för att vi behöver pengarna. Och det blir så jobbigt att få tag i de pengarna om det är en massa bråk om att kinesiska myndigheter har svenskar fängslade och bryter mot mänskliga rättigheter och så. Och hela det här hotelldebaclet, det var ju bara en enda stor kulturkrock. Eller hur? Så vi på Svenska Nyheter vill såklart hjälpa svenska myndigheter med att återskapa de goda relationerna med Kina. Men i Kina så tittar de inte på SVT och Facebook, Instagram och YouTube är ju blockerat av regimen. Så därför har vi på Svenska Nyheter skapat en kanal på Kinas största sajt för videoklipp, UQ. Och där så har vi på riktigt lagt upp en informationsfilm för kinesiska turister så att de ska känna sig välkomna. Och givetvis är den dubbad på kinesiska. Is this real? They really put that on UQ? Välkommen högt ärade kinesiska turist.
Här kommer några tips för att undvika kulturella krockar. Till exempel så bajsar vi inte utanför historiska byggnader. Men om det är så att du har fått bajs på händerna, så gör vi så i Sverige att vi tvättar händerna. Och om du ser någon som är ute och går med en hund, så är det inte för att de just har köpt sin lunch. I Sverige så äter vi med Jeez. Och vid matbordet så bajsar vi inte. Hey man, sorry, just say, I know this is near the end, I just need to like look at this image. I mean, that is just, I know it's about Chinese people, but to have the hat, the bowl of rice, that is insane, man. En annan stor kulturell skillnad, det är ju att ni kineser är rasister. Whoa. Och här i Sverige, här bor det ju svarta, judar, araber och till och med homosexuella. För i Sverige, what is that bear? Principen om alla människors lika värde. Denna princip gäller dock inte kineser. Kineser är hjärtligt välkomna till konungariket Sverige. Men om ni inte sköter er, så kommer vi att spöa skiten ur er. That is brilliant satire. Everything about that show is amazing. So first, the presenter, his sarcasm, the way he presents, like being so serious. This is, I like this setup. What they're touching on is very interesting because it's actually a complex thing they're talking about. As much as that little video that at the end could look racist towards Chinese, the whole point of it, in my opinion, is actually not to talk bad about the Chinese. It's actually to maybe show the racism that is within people. They're actually flipping it a little bit, so I don't think this show's trying to be offensive fully to China. It's like more looking internally, especially with that last little video at the end, which you could say is like had a lot of racism in it, whether it's that image or the thing she was saying. The whole idea, like it not only is it funny and touching on sensitive subjects, but it's making very salient, insightful points as well. When I really enjoy political satire is when it makes me laugh, but also when I learn things as well, and I learned a lot about that. That ticked all the boxes for great satire for me. Can't wait to watch part two, but tell me what you think about this one. Tell me if you remember it. What are your views and what's your analysis of this? Thanks.